Jag är en av de ungdomar som har kommit nyss till Sverige. Idag har jag varit 6 månader i Sverige. Han kan inte bli utan kring jag har. Han är också på här. Kassa och passa. Du försöker se i om Gud och Amman med 23. Jag har kommit från mitt modershem, Etiopien. För att det var inte så tryggt där. Iran TV kan chansen att köra قال كم هذا إذا ميلتو بيان كذا واحد يقول إنك عن تهذا سلاط الكعمة بناي كبعد واحد يقول شيء ما شان تكنا شر واحد يقول شيء مركل غير كده كده. نيا و 5 år så brände de i Etiopien. Vad kan jag säga nu? En militär. Ja, en militär i Etiopien brände hans händer när han var 5 år i Etiopien, så han fick flytta därifrån till någon plats där hans morbror bodde. Han var där kille. Han kan så bli lärare, så han kan bli lärare i dyksyda som så lite. Där började jag gå i skolan, lågstadiet. Ja, när jag kan skolan så kan jag inte ha en kille som kan ta med sig, så kan jag inte ha en kille som kan ta med sig, och jag kan inte ha en kille som kan ta med sig, och jag kan inte ha en kille som kan ta med sig. Kvart jag vet inte, jag hade en kille som kan ta med sig, och jag kan inte ha en kille som kan ta med sig, och jag kan inte ha en ramesh si wuxuu jiraa waxa uu qabtay gaari dibi si uu dadan way xidhan bacad iskoolkii si walay kan saray waxa laga mudiyay qaar ee waxa uu qasbay inuu qasab ku police ka dhan gaarka ay so under ett av proven jag fick göra så bad de mig ställa mig upp och de slog mig väldigt hårt på örat så att jag fortfarande problem i högra örat och sen tog de mig och stoppade in mig i en bil och körde iväg mig. Ja, inte ramesh chuvi intan school ka dhigay qaaliga madaxa beenka markaan saaxan oo kale askartu way guriga nagu soo daalay jireen wana dili jireen wana xir jireen bishada dhexdeeda waxaan ka haysan jirnay tago oo waxay xanuun jirtay gacan markaas darteed dhalinyarta kale markaan meel isku imaada ama ku fadhida kale way caa jireen waxay jireen waa gacan laaday kibaadana waa dhibsan jirin markaan ma tigi jirin meel dhalinyarta isku timaado anaa sidoo kale baa meesha tiyaas ee istaan markii dhamma wax laga dhigay qasab inaan ciidan ku shaqeeyo ciidan ugu shaqeyn jirin way dili jireen waxaan jirin dad la haysto oo iyaga qasab u shaqeeya. Varje kväll och varje dag kom polisen och terroriserade vår familj och vårt hem. Och det var också svårt för mig att umgås med andra ungdomar för att som att mina händer inte var brända så hade jag problem med händerna så blev jag mobbad för de här problemen. Polisen kom mark och hästen inte redan. مركز روح ناس وبلال بير وكلام ده كمان أنا بحران وإحنا في شيء وحنا بس قارن إن كرات شيء مركز روح كان سالس وحيا الله كمان اللي حران ركيا سارة متين جل ده شيء مال بيت طول وشوي مركز قارش كده روح كده ده شيء شيء السيجار. And polisen brukar binda fast våra händer och fötter, hänga oss upp från höger från träd eller något högt och börja slå oss, ja, typ lyncha eller ligga ner och så hälla kall vatten på oss, så ja, tortyr. كبعد أنا ماشي سير جوا كان من شيء ما كان واحد سمين كان بين أبو تبوليس كان بدنا مكاس ما يقبل القصب وقصب من شيء وقصب وحسن شيء أما تذكر ما لك يوم دم قال لك بحسن كبعد أدم أنا من دي دو أنا ما كان رام من ده هذا كان محمد سمين الواحد وقصب لك شيء إنه وحين شيء إنه دلو أنا هنا لك شيء هبينك. De våldtog tjejer och vi fick vara vittne till allt detta och sa vi någonting skulle de ja, skulle vi få konsekvenser att de skulle döda oss eller slå oss eller vad det var. Ja, det var en vuxen och kläder på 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 en vuxen och de kunde klippa av oss fingrarna och så fortsätta göra det, men ja, och jag var inte så stark så jag klarade inte av och de kunde sparka igen på händerna så att man ramlade ner och fick repetera sådana grejer. Och de vet jag om man ser sig ut jag vet inte att det ska jag ska ta mig till att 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 عسكري وها وحلو بحس العاق ده تروح العسكري هذا الله يشوف كين ويدان يدين كله يدين حليا. So en militär person snodde en massa pengar och de fick konsekvensen att ja om inte ni tar tillbaka pengarna så kommer ni få lite något för att det var de som hade tagit. Han har nu varit en av de kastmuskulaste personer som har satsat
الإنسان لو حلو واحد مثلاً وقت دير ثلاثة عشر سنة وما حبس الدائرة ما حبس الاختيار يا أنت لو حلو عار لو حلو لو هو بلو يميل أحد السودين كبعد السينما كبس وبحصلي كبس وبحماشي سوتهم وانكلاد فتايت بينا وهم يدرس كلت ta fram pengarna så skulle de hamna i fängelse. Och sen var det Så 25 år skulle de vara i fängelse om de inte tog hämta de här pengarna då. Så de trodde att de hade sått. Kabbalah och kassobah sa det. Ahan kassobah melah hade upp till kandarol och negada kabbah sen. Ahalai sharaqi dokumenti. كبعد ما يبغى نفسي ما كمان بقى له حرية هذي اللي غطيب لي عليه ماشي وانك صوب حسد ما يكون أسكت شو تان صوكلي أسكت وانك صو عري حبيب بهيد أي بيج صدرين أي سوين يا وحنا كنا عمال ترى لكن عاي مال قرب أسكت أمري مال جيدا خوس كلي سيد وانك صو كصوب حمر كأسكت تيجي هذا وانك صو بحي وحنا كصو راعي جاري وحنا صو بي إتو بيسا وحنا بدي أنسو so jag rymde från det här stället och när jag kom till det här nya stället så tog de alla mina dokument och där var också nya militärpersoner. Så jag var också rädd att bli skickad tillbaka för då skulle ja, konsekvenserna vara ja, fatala. Och där sökte han asyl i Addis. Och han fortfarande rädd för att bli skickad tillbaka till det första stället han var. Bad Sudan var här på Gali. Shamblad var kvar hemma. Kabali var här i Sudbila. Ni kan lägga sig över det här med Sudbila Sahara. Så sen hamnade han i Sudan. Och där var han i fängelse i 5 år. Och sen fick han åka bil mot öknen i Sahara. Sahara är det. Bad var här nog på Sudan. Nimba var här nog på Sudan. Och i Sahara så fanns det en man från Libyen som brukar betala 5 000 dollar för att kunna liksom få hjälp och komma över till gränsen. Men där var det också att det fanns ingen vatten, det fanns ingen mat och folk brukar liksom dö på vägen i öknen så man kunde se hur folk blir yra och ramlade och ögon inte brannade ut från människor. Och så var det hemskt. Jag tycker bara att sen jag känner mig igen vad jag vill göra, så jag tror att jag vill göra det här sättet. Då sa alla att det kan vara en lagliga vare. Qofba loo diri jiray si tusaale ay dadka loo tusaale qaataan oo lacagta loo bixiyo qofka ugu soo meesha ku yiraahdo markaas ugu soo horreeyay waqtiga aan lacagta bixinin ayaa marka dad cusub la keeno tusaale ahaan loo diri jiray si ay dadka lacag bixiyaan. Okej, i Libyen så var det att det fanns vissa personer där som ville att man skulle kollekta eller hämta pengarna från de som skulle åka, man skulle hjälpa och då var det de som var där längre som ska ja, bestraffa eller få ut pengarna från de som är nya som ska tas vidare liksom på kvällen. Meshwa la kala baxsaday markaas wiil nagaa wilaya inta arayay dad wax jirsiin gaari si dad kan u joogstaan. Så det var många tjejer som var med på färden som också togs bort eller försvann på något sätt som våldtogs och ja, jag vet inte om det var trafficking men de försvann i alla fall. Och vi följde med, eller vi kom med en båt, som plastbåt som också gick sönder fram till. Så båten, ja, det var liksom lite svajigt på havet, men sen fick vi några som kom och tog oss tillbaka till Libyen.
Och där hamnade vi i fängelse igen. Och som att vi inte betalade pengar, vi skulle betala mer pengar. Och som att vi inte kunde betala så hamnade vi i ett hem med massa andra personer som inte hade betalat med pengarna för att de har blivit tillbaka skickade. Och där hände de också massa bråk och så. ماش واحد من أرد واحد واحد استمر كده بعده مال مودية مدو مسؤول عن لو كل يوم قدر كمان يا شو قوقف كشركة قوقع أيوة كده عن يو قدر كتار بلا وقت كده ما نشيلين. Och det var väldigt hemskt hus där alla fick gå i sjuka människor. Det var mörkt. Det var bara en toalett, sån här hårtoalett i marken. Det var ljus som åt upp folks hud. Så. Och de mötte också sådana här. Sådana här. Dörr. Och han som sitter bakom saker. Och han som åker upp i kyrkova. En här gång som var hemma till. Och då kom jag till en sån. Men sen kom jag med till en till båt. Och kom till Sverige. I Italien. لكن ولي ما حست واحد شوية أما شوى رسمية أو كلاش أما ديجنا أو يعطينا سالفة إنه واحد من شوى رسمية شوى كرا أما واحد خبرن كرا أما واحد أبسن كرا بس لكن واحد هاي طب ولي السجية كهلا نقول شو لأن يعني سينو قدرت ما كان طبعا شو المستقبل كبير أما سوس أنا واحد برشلي ده روي بوقتي وقتي ولا وصابا باي حاجة إنه وقتي أنا كيوس ولا لكن ما هست واحد رسمي أو مغريشن كرا أما شوى أم تتنا أما حبرن كرا أما بيتك أو تنا كم بس ما كان المستقبل سوس ولا مسوم. Så jag väntar fortfarande asylsökande som mitt liv är lite i paus. Jag kan gå framåt eller bakåt och det som jag har lärt mig innan och pluggat det har liksom försvunnit på något sätt. Ja. Om ni har frågor nu kan ni ställa. Han är asylsökande men de väntar fortfarande på att få bevis på dokument att det är han och att var han kommer ifrån. Så han kan bekräfta sin identitet. Det är någon bakom det som har det är bara kort. For how long you been here in Sweden? Just 5 months. 5 months. Yeah. Can the document? Can you find documents that proves that you're from Ethiopia or not? Or. دوا أوراقه هي تي وتيجي قاعدة بوليس كذي قاعدة نبين كان صوب حسن هي وكمان شو اللي وقتي وحنا يا أما هي اللي كلا هاي اللي يوم تيجي بدون بس صاحب الناحية إبن صاحب الناحية بدأ كم بدأ يدي كارا ديني سكوب. Som jag sa tidigare så tog de mina dokument när jag flyttade till Etiopien. Så en vän till mig har något ID-kort men jag vet inte om jag har det. Som man sa tidigare så tog de hans identitetspapper när han på flykten i Etiopien. Och Ashat hade varit hans del. Ja, men sahibarna börjar skåka till det här. Det är skåka lägga många ut honom. Kvart är han kvar i tanken där han vill bygga ett arbete. Så hans vänner, innan han skulle göra ett prov i skolan, tog hans ID-kort. Så det kanske finns någonstans med hans kompis ett ID-kort. Var han i fängelse? Inte så långt, men var han i havsen.
I Sudan 5 månader, i Sahara 6 månader, Libyen 6 månader. Jag hinner tänka med i början där, vad var orsaken till förföljelsen? Var det alltså mig som var förföljd? Jag tar med mig familj, en maka har det. Jag har en sasmi minister i Etiopien. Marka var här kring sko, människor som har kallat sig en grupp och i Tobin människor, Marka var också som allmänt till Kassabäck och Hesa. Marka var också en kärp i Somalighet och Kavar Ha'an. Marka har varit stil till och varit stil till. Kabal i Edim i Tobin, Kassab Merk och Tobin, jag har sin bara en tobus som i sinne blivit gantig i Sarn Dawa. Kabal i Halle Ulrich i Mäschka och Sig, Daktar och Uwe Halle och Mäschka och Uwe Halle och Mäschka och Uwe som att Etiopien och Somalien bråkar om ett land som var Somalias innan, som Etiopien har ockuperat, så vill de inte ha Somalia där, så det är konflikten ligger i den gränsen liksom. Mm. Ogaden är regionen. Jag tror tidsmässigt är vi färdiga. Tack för att du var med.